det är en väl innesluten miljö. Vi stör inte utåt, vi blir inte störda inåt och så vidare. Dessutom har vi ett antal partners som finner det intressant att samarbeta i den här miljön då. Här nere med 418 meter gråberg rakt ovanför huvudet pågår alltså avancerade tester av den nya femte generationens mobilnät. Ett nät med enorm kapacitet och hastigheter upp till 20 gigabit i sekunden. Och snart så kan du använda det i din egen mobiltelefon. 5G jämfört med vad vi har idag är högre bandbredder, det är fler antenner, det är högre bittakter, det är kortare fördröjningar, snabbare och bättre i största allmänhet. Framförallt så ska man väl se det som att det blir en högre kapacitet. När kommer du kunna stå 5G i min telefon? Om du är på rätt ställe så kommer det kunna stå 5G om ett år ungefär. För gemene man i största allmänhet så kommer det nog dröja fram till 2020 någon gång.